dags för ett nytt avsnitt och faktiskt ska jag säga att vi har med oss Gatubil-Hiluxen, för den har vi stulit från Mantorp och tagit upp hela vägen till Maguires. Skitskoj! Ja, välkomna hit! Ja, alltså grejen är den, anledningen till att vi kommer med denna är för att vi tänkte att det finns säkert mycket frågor där ute om folievård och myter. Ja, folie är ju mer och mer populärt och även om många folierar bilarna så är det många som inte vet om hur de ska sköta om bilarna. Så vi har förberett ett gäng frågor som jag tänkte besvara på. Och Gatubil-Hiluxen är ju folierad, så vi tänkte att det är kanske ett bra möjlighet här att visa lite vad man kan göra. Ja, man får typ lite märken och sådär. Så frågan är, ska vi börja direkt på fråga 1? Vi kör igång, men jag kommer inte ihåg vad frågan var. Så att... Jag kan läsa upp dem så lägger vi som en text här. Om man kan polera folie? Ja, det kan man. Men det man måste tänka på är att vara försiktig. Med att folie, skillnaden på en lack och en folie. På en bil så har du ju ofta, om man klarlackar bilar, då har du liksom grundfärg, sen har du färgen och sen har du klarlack på. Och då kan vi polera bort egentligen all klarlack innan vi faktiskt lite på färgen. Men i en folie så är det liksom plastfilm som är färgad. Och sen så är det även lim som sitter på lacken. Så vi behöver ju tänka på att om vi ska polera, kör inte en roterande polermaskin, utan kör oscillerande. För roterande bygger väldigt mycket värme. Värme är att limmet blir mjukt, av otur så kan det släppa. Men det går absolut att få väldigt mycket mer lyster i bilen. Så vi klipper in här. Här har vi en oscillerande polermaskin. Här har vi en ganska aggressiv trissa och sen har vi vårt retvax, vilket är ett ganska snällt medel. Och det funkar ju jättebra att polera. Det enda är att vi vill ha maskinen i konstant rörelse och inte stå still, för att det kan ändå bygga värme även om den är oscillerande. Så konstant rörelse. Ganska långa drag så det hinner svalna ordentligt mellan ställena. Men sen kan vi göra mycket. Nu är den ju som sagt, den här folien är ju väldigt sliten så vi kanske inte kan få bort varenda repa. Men vi kommer få en helt annan lyster i folien genom att polera. Och som ni ser, funkar hur bra som helst. Färgen är lika gul, vi inte sliter bort någonting. Vi har fått en mycket blankare folie och fått bort, alltså vi har fått bort ett gäng repor. Den är inte repfri, men det går. Man ser faktiskt att fördörren är mattare än vad... Det har varit lättare att se på en blank eller på en mörk folie liksom. Man ser här, om man kollar noga, jag får ju förklara hur det ser ut. Och det här är små repor som du vet när man har torkat med en torkduk. Det blir mer tvättrepor på en folie, alltså det blir inte de djupa reporna, va? Det kan ju bli, kör man emot någonting så kan det bli absolut. Ja, så precis. Men nej, jag måste säga att det är ju ganska smidigt att spräcka en myt med att man kan polera på folie. Ja. Kommer runt och kika här ska ni få se. Här har vi lite färgskrap och grejer. Den här lämmen har ju varit emot någonting och vi ser ju här att liksom, det är ju skrapmärken i folien. Och då väljer vi att köra för hand nu. Vi kör vår Ultimate Compound. Bara en liten klick i en kudde. Och bara... Det tar en jävla tid att polera för hand bara. Mjölksyra och polera en bil för hand. Alltså det... Och ni ser ju, alltså man kommer fortfarande se att det är en skada i folien i sig, men det svarta skrapet är ju borta. Så det går ju att göra väldigt mycket, samma sak som typ skrapen här och här. Det kommer också gå att polera bort. Även ifall du kanske får skadan kvar så kommer du få bort det svarta i folien. Det finns ju möjlighet att också ta och göra saker för hand här. Absolut. För det som inte har möjlighet till att använda maskin. Nej. Alltså den enda fördelen med maskin egentligen är att det går otroligt mycket snabbare. Men du kan ju få precis samma resultat så länge du har motivationen och orken till det. Det tar ju tid och man får absolut räkna med det. Jag brukar rekommendera att dela upp bilen kanske på 4 dagar om man ska polera för hand. För annars kommer du ruttna långt innan du är klar. Men det går absolut. Den enda vinningen i maskin är ju tidsaspekten. Just det. Och den här... Det är den man ska köra för att få bort grövsta. Typ lite processen som på en lack. Ja, men precis. Ja. Vi jobbar på samma sätt som en lack, men vi får köra lite försiktigare bara på folie. Så då kan vi nästan gå in på nästa fråga. Eftervård när man har typ polerat upp och så, typ lackskydd och sådär. Hur funkar det? Hur bra som helst. Alltså, många tycker att om bilen är folierad så behöver jag inte vaxa eller jag behöver inte lackskydda. Och rent krasst så behöver du inte det för att skydda lacken. Men folien blir ju otroligt mycket lättare att hålla efter. Även ifall det finns hydrofobiska folier och sådana saker idag, så kommer den ytan på sikt att tas bort. Det ligger ju på toppen, lite som ett lackskydd gör på en bil. Liksom. Och det är ju skönt att hålla efter den. Även ifall vi inte polerar bilen, även om folien bara är fin eller om den är nygjord, liksom, så lägg med fördel på ett lackskydd. Eller vax för den delen, för det kommer ju bli så otroligt mycket lättare att hålla efter den. Nej, men det är som att vaxa en bil. Helt ärligt inte att vi har svampat MP5 en enda gång.
Nej, vi har inte svampat det är den. så. Nej, vi har inte behövt för att vi la faktiskt på ett lackskydd. Det är därför jag ställer frågan. För att vi la på ett lackskydd. Och jag vet inte om ni har den hemma här idag. Men jag tänker att du kanske kan visa en av lackskydden man kanske kan rekommendera att använda. Ja, men jag kan visa vårt absolut lättaste lackskydd. Ja. Så lättast sätt att lackskydda är ju absolut den här. Vår Ultimate Ceramic Coating. Superenkel att lägga, det är ju, jag vill säga, lika enkelt som ett sprayvax egentligen. Det är bara spraya några sprut i en repliceringskudde. Sprut, se till att få jämn täckning i kudden så att vi inte har några torra fläckar. Stryk ut, kör gärna raka linjer. Det är väldigt tvärt emot vad man är van att göra med vax och saker. Men det är bara att vara säker på att vi inte missar någonting. Och lägg åt 2 olika håll för att verkligen vara safe, att vi inte missar någonting. Då ska jag komplettera med en fråga. Om man har bara lagt rubbing innan, kan man använda denna på ändå? Ja, men önskvärt är en polish. Just för att en rubbing i sig är ju, våra rubbingar i alla fall, är slipande. Och då kan vi, med lite oflyt, ha lite små defekter på rubbingen i sig. Så att önskvärt en polish emellan. Folie är mer förlåtande än lack i det läget. Okay. Men önskvärt en polish också. Ja. Men bara lägg på det, vänta lite som vi gjorde nu. Låt Maria ställa en fråga till er emellan. Ja, och sen exakt. så torkar vi av. Och sen är det lackskyddat klart. Man får föreställa sig att jag kommer att ställa en fråga. Ja, men exakt. Då har ni uppfattningen på väntetiden innan man ska torka av. Klart. Lackskyddat är färdigt. Perfekt. Och den här ytan kommer vara betydligt mycket lättare att tvätta nu än den här ytan. För att här har vi ett lackskydd, en jättehal och hydrofobisk yta. Man känner till och med skillnaden. Det är svårt för er på kameran att känna, men Ja. man känner skillnaden, absolut, det gör man. Ja, det gör man faktiskt. Det är glansig och sen glansig men lite torr typ. Ja. Ja, men den känns liksom lite strävare ner och lite halare uppe. Då ska vi gå på nästa fråga. Ja. Avfettning. Bra fråga. Många är ju lite osäkra på hur de ska göra när de tvättar en bil. Och kör vi en kallafettning på en folie, det är en petroleumbaserad produkt, plast är ju petroleumbaserat, så kan det bli form av bruna strecken som faktiskt bränner fast i folien. Men med det sagt så strunta inte i kallafettning, för vi behöver få bort köra asfalten. Men om vi får de bruna strecken som blir, så går det jättebra att antingen spraya lite på en duk och gnugga lite försiktigt, alternativt polera bort de bruna strecken också. Ta en liten duk, menar du med kallafettning. Med kallafettning, ja, okej. precis. Lika lös, lika precis. Så att även ifall själva kärpricken är borta, asfaltpricken är borta, så kan det bli som att det har runnit under, som det blir lite missfärgat i folien. Ofta så funkar det bara att spraya lite kallafettning i en duk och bara gnugga lite försiktigt. I värsta fall ta lite polermedel på det. Men strunta inte i kallafettning, och alkaliskt, ja, men det funkar hur bra som helst. Det kommer aldrig ställa till några problem. Så länge ni torkar in och får sitta jättelänge, eller jättestarkt såklart. Då. Jättebra att du nämner det, för att själv kommer jag ihåg att för några år sedan när folie typ började bli mer och mer populärt, det har funnits i många år, men då kommer jag ihåg att många sa det, att man skulle absolut inte använda avfettning. Nej, men det behöver vi ändå göra. För tar vi en folierad bil på vintern till exempel, vi kommer få massa körasfalt, vi kommer få flygröst, vi får ju samma smuts på en folierad bil som en lackad bil. Och sa att man inte skulle göra det. Var det folien har blivit folie? Bättre. Ja, men folien har blivit bättre, kemet har blivit bättre, och sen så visste ju folk, ja men en ny grej, folk vet inte riktigt hur man ska ta hand om det. Det är lite det som har problem, tror jag. Just det. Och där kom jag på en till kompletteringsfråga nu när vi också har tänkt att den här folien är ju blank. Hur funkar processen då med en matt, till exempel? Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Och polering och så. Polering ska vi passa oss för på matta folier, men tvättbiten funkar hur bra som helst. Just poleringen på mattfolie så kan vi få ytan blank. Så har vi en mattfolie, jag skulle avråda från polering. Däremot så kan vi lägga lackskydd, vi kan lägga sprayvax, vi kan köra detailers, allt sånt funkar hur bra som helst. Men just poleringen, i och med att vi faktiskt avverkar ytan när vi polerar, passar för poleringen. Men lägg lackskydd, kör sprayvax, håll efter folien, absolut gör det. Men kör inte polering på mattfolie. Nej, då blir den blank. Ja, men precis. Sidenmatta är blank. Den blir blankare, kan vi säga. Så alla mattsvarta ortenbilar passar, polera inte. Nej, gör inte det. Vill ni ha de mattsvarta, låt dem vara. Ska vi ta nästa fråga? Ja, men kör. Ja. Fettrutiner. Vi ska ju tvätta bilen på samma sätt som vi kör en lackad bil. Så vi kör ju en kallafettning, vi kör alkalisk avfettning ifall det behövs, så kör vi någon järnexidlösare. Och sen använder ett schampo med skydd i. Jag tycker ju alltid att det är bra att köra ett skydd i ett schampo. Ja, men typ någon keramiskt schampo eller vaxschampo för att bättra på ytan. Vi vill ju ha en lättfettad yta, det är lättare att hålla efter. Det är skönare att hålla på med helt enkelt. Så kör på precis samma sätt, men som vi nämnde nyss, om ni får några fula märken av kallafettningen, framförallt som kan ställa till det. Lika löser lika, alternativt lite polermedel bara. Och då skulle jag också vilja ta upp en till fråga. Detailer. Finns det någon detailer du tycker passar bra? För jag tänker det som vill bara
buffa av sin bil, typ kanske de har en utställning eller egentligen bara en vanlig bruksbil, firmabil som har folie. Vad skulle du säga är den bästa? För att jag vet ju också att vissa som har matt eller satinfolie, att det kan uppfattas som att det blir lite fett beroende på vilken detail du använder. Det finns ett jättebra knep till lösningen också, så jag tar fram lite grejer. Ja. Cut tillbaks. Så, vi har ju 2 detailers. Den keramiska och den icke-keramiska som är syntetisk. Jag upplever personligen att den syntetiska funkar lite bättre på folie. I och med att, alltså jag älskar keramiska produkter, all ära. Jag älskar hydrofobiska ytor man får, det är jätteenkelt att hålla efter. Men de kan bli lite flottiga, lite feta om jag använder det för ofta. För du mättar ytan. Och keramiskt, kör du för mycket så kan det upplevas flammigt, det kan se lite flottigt, det kan se lite grumligt ut nästan. Så då tycker jag att den här lirar bättre. Men man kan absolut välja vraka, man kan blanda, du kan köra varannan gång, du kan köra keramiska någon gång ibland. Alternativt ska du inte vara med keramisk shampoo, men hålla efter med en icke-keramisk detailer. Den här blir lite blankare och den blir antistatisk, vilket lämpar sig sjukt bra sommartid tycker jag, med pollen och damm och sådana saker. Den keramiska blir ju mer hydrofobisk, mer lättvättad. Men inte lika antistatisk? Nej, alla keramiska produkter ska tillägga blir statiska. Oavsett tillverkare, oavsett produktkategori. Så fort det står keramiskt på en produkt så kommer det bli statiskt. Det blir antistatiskt. Så att, välj vraka efter säsong. Jag kör alltid syntetiska produkter under när det är som mest pollen och damm för den delen. För att jag ska slippa tvätta lika ofta. Men under vinterhalvåret så vill jag ha en lättvättad. Det är inte mycket damm i luften alls. Då kör jag keramiska produkter. Och jag ska tillägga också, även om den blankar, eller Ultimate, även om den blir lite blankare, så funkar den jättebra på matta folier också. För att är folien matt i botten så kommer den inte bli blank. Den kanske blir lite blankare. Det kan bli lite mer lyst, det kan se lite mer levande ut, men det kommer aldrig bli den här blanka folien. Så. Men om det är så att det råkar bli lite för blankt, eller om det ser lite flottigt och lite flammigt ut, alkohol löser den typen av problem. Så har vi en folie som blir blank eller den ser flottig ut och den ser lite vanvårdad ut, alkohol. Det här är ju en fönsterputs men den är alkoholbaserad. Och det lirar ju jättebra på just folie också. Det är bara att spraya på och torka av så får vi får bort allt det som ser tråkigt ut. För det kan ju bli när man torkar en bil, och det kanske också är bra lämpat för lack då. Ja, det funkar på alla material, absolut. Ja, självklart. Så man säger att du lägger här och så blir det sån flammig yta. Så är det jättebra. Fönsterputs, men inte vilken fönsterputs som helst. Det finns ju ammoniakbaserade fönsterputser. Det får vi absolut inte ha på folie. För ammoniak fräter på plast. Så ska ni göra det här knepet, se till att den är alkoholbaserad. Alkoholbaserad. Det avdunsta. Står det eller? Det står propanol eller någonting på den. Propanol i alkohol. Annars känner vi det på lukten. Ammoniak är svårt att dölja med parfym. Så är det ju faktiskt. Ja, men det var ju väldigt smart knep. Ja, men det är lite lifehack. För alla, ibland, jag kan göra fel ibland också, råka överdosera och bara, fan vad flammigt det varit här. Lite fönsterputs. De flesta har ju en fönsterputs i bilen. Men ta den. De flesta fönsterputs som är marknadsvärsta bilar är alkoholbaserade. Och här har vi ju flottat ner lite med flit för att visa hur det kan se ut om man råkar överdosera en produkt eller sådana saker. Kan peta lite till kanske. Här ser vi att det är flottigt och flammigt och ser ju jävligt lite längre ner här till och med. Jag står helt fel vinkel för att se det själv. Men ni ser ju hur det ser ut på kameran i alla fall. Det ser ju inte roligt ut alls. Fönsterputs. Spraya på. Och bara torka av. Och bara en ren och schysst yta. Vi slipper det flammiga, vi slipper det flottiga. Nu som sagt, den här folien har ju... Den har lite battle scars, den är lite sliten. Men vi får bort allt det här flammiga och tråkiga genom att bara köra fönsterputs och torka med en duk. Nej, jag tycker faktiskt vi har gått igenom massa bra grejer här. Ja, jag tycker det. Massa bra tips. Och vi har en sista fråga och vi kanske har missat någon fråga, då får ni ställa dem i kommentarsfältet. Men jag tänkte ta och fråga, vi har ju en Supra som har väldigt mycket folie på sig. Och den är lager på lager. Och här ser vi att vi har ett lager på en folie. Vi har problem med att det kan vara ganska svårt att torka den. För att det är just lager på lager med mycket spetsar och sådär. Vad skulle du säga man ska tänka på då? Alltså lättast är ju om man ska köra lager på lager och be de som printar folien att runda till hörnen. För då sitter det mycket, mycket bättre. Men om vi leker med tanken att det här skulle vara en spetsig get. Det skulle vara jättespetsigt. Om vi sprayar på någon detailer och ska torka av den. Torka inte mot kanten då. För det är mycket lättare att fläka upp det. Utan torka liksom med det spetsiga, så vi liksom alltid trycker ner kanten som eventuellt kan fläka upp. För torka åt andra hållet, då är det lätt att det fastnar i duken och så sliter vi bort den delen. Så torka allt liksom mer de spetsiga linjerna
Det är nästan lite som att ha dekaler på sin bil. Ja, men absolut. Ja, det är ju dekaler faktiskt. Ja, men det är ju faktiskt det. Det är stora klistermärken. Ja, för att jag vet ju själv man har haft dekaler på bilen och sen som de är lite spetsiga så bara, nej, så kommer det här... Ja, så var väl de tipsen vi hade och de frågorna vi hade, tror jag. Ja, jag tror det. Ja. Och jag tycker det är jättekul att göra såna här videos, så jag tänker att nästa gång, vi har snackat lite och vi skulle vilja ta upp lite vård om fälgar, typ kanske, eller metall. Ja, men lite metallvård, vi snackar lite fälgar, vi snackar lite sådana saker. Vill ni se någonting helt annat så lämna gärna en kommentar så går vi igenom det också. Och vi har ju på meguiars.se rabattkod DuellMTV för 15%, så får ni lite inspiration nu till att putsa med foliebilar eller vad det nu kan tänkas vara. Ja, men absolut, se till att skydda bilen för vintern. Ja. Även folien också. Och att det går att polera och avfetta allt. Så in och kika. Meguiars.se. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!